Hej på er! Hej alla och god morgon! Vi har precis varit uppe och ätit frukost och fixat oss lite, sen vart vi lite lat och las i sängen igen. Och vill ha lite familjemys. Mm. Ni har ju velat se en vlogg med Affe, och här kommer den! Mm. Men självklart så får Batman också vara med, kan inte bara vara Affes vlogg. Så det blir Affe och Batmans vlogg, och sen avslutar vi med en jäkla massa frågor om Affe som ni har undrat. Mm. Och sen ska ni få se vad de hittar på en dag. Vad har du fått i mun? What the fuck? Har du fått i mun? Har du fått i mun? Har du fått i mun? Aha. Har du fått i mun? Tänk om man spidde i mun och nu bara... Nu har jag två hundar som slickar på mig! Ska du slicka på mig? Vad är det lilla Affe? Varför? Åh, puss, puss, puss. Ja, ska vi sätta igång? Nej, först ska vi mysa. Ska vi mysa först? Mm. Nej, men jag tänkte att de är ju så pigga på morgonen, så om jag släpper ut dem här så kommer de bråka som idioter. Mm. Alltså busbråka. Mm, busbråka, ja. Och sen tänkte jag att vi sticker till hundgården. Mm. Och sen får vi se vad som händer helt enkelt. Men vi tänkte att vi får se vad de hittar på om vi släpper ut dem här i hallen. Mm. Ska vi sticka? Yes. Då gör vi det. Så där, nu är vi framme vid hundgården och ska rasta dem lite. De sitter här bak. Hej på er! Hej! Hej! Vem är först ut då? Oj, båda. Oj, oj, oj. Hörrni! Hörrni! Er små vilddjur. Så här, ska vi rasta? Vi ska stänga dörren också. Vad är det här? Ja, är ni beredda? Nu Affe, ska du få se hur snabb Batman är. Kör då! Hej! Åh, vad blöt du blir! Kom och kolla på Affe! Oh. Det är så han har badat! Blöt hund. Gubben. Söt nu. Det är som att Batman inte tycker att det är kul att vara i en hundgård, utan bara bli fixerad vid alla människor som går här utanför och ska till dem istället, så får jag bära det helt enkelt. Hur känns det? Igelkotten. Nej, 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 nej. Jag är så liten så jag kommer igenom alla hål. Går det bra? Ja. Ska du hemma bada kanske? Smutshundar? Mm. Nej. Bad för er två. Bada! Bada! Ja! Nu är vi hemma igen och nu är det dags för en liten dusch på fotbollarna. Ja, han har ju torkat lite men... Ja, han är fortfarande skitig under till. Riktigt skitig. Och Batman är så himla trött nu. Ja. Han har sprungit av sig lite. Vem vill börja? Du? Nej, vem ska börja? Affe. Affe. Ska vi se så vattnet inte blir för varmt. Vi har blandat schampo, så man måste blanda ut med vatten. Så vi har blandat i en kolaflaska. Det är för starkt vattnet. Ja. Aha. Aha. Du ser, lär jag mig något nytt också. Mm. Secret at all. It's so obvious to all of us. Yeah, you're perfect from the way you look.
Nej, gud. Är det så tunga vattnet? Nej, men. Hör du, är du groggig? Kom, kom. Nej, jag kom. Kom. Affe. Affe. Yeah, it's no secret at all. It's so obvious to all of us. Yeah, you're perfect. From the way you laugh to the way you behave when you're mad. So perfect. When I see you dance, spin my world around and around. Ooh, I know that you're worth it. Ooh, 'cause girl, you're perfect, amazing. That I'm kissing you, it's not what you expect from someone so perfect. Perfect. From someone so perfect. Yeah, you're perfect. From the way you laugh to the way you behave when you're mad. So perfect. Är ni nydischade? Nu fryser de, så nu vill de bli fönade så de blir fluffiga. Det är favoritgrejen. Batman älskar du att bli fönad. Du älskar att bli fönad. Det får vi se. Måste vara fönad för att få den där fluffiga pälsen, men han gillar inte det. Nu ska du få se. Ja, Affe är färdig i alla fall. Nu är han fluffig igen. Så, nu kan du fluffa iväg. Innan vi avslutar videon tänkte vi ta alla frågor vi har fått om Affe. Mm, eller några i alla fall. Ja, eller inte alla. Men ni har undrat väldigt, väldigt mycket och vi vill självklart låta er lära känna den här lilla pysen. Mm. Och första frågan är varför vi köpte den från en kennel. Vi har faktiskt inte köpt den från en kennel, utan vi har köpt den från en privatperson. Mm. För att vi är också lite emot det där med kennlar, det är massuppfödning. Och ofta så har inte hundarna så jättebra, utan de föds... Det är massproduktion. Ja, massproduktion av hundar. Och vi köpte från en familj där vi sov. Vi var besökte i familjen. Jättefint hade han det. Och alla andra hundar som de hade mådde jättebra. Liksom, och de hade liksom inte sjukt mycket hundar, utan de hade några styckna. Mm. Så det var ju liksom, ja. Fråga nummer två. Varför vi inte köpte en gathund som vi var inne på? Och det är faktiskt mycket på grund av hundpsykologen som inte tyckte det var en bra idé då Batman inte har mått bra efter stenkastningen. Vi är alltså en hundpsykolog för Batman. Uh-huh. Om vi inte har berättat det tidigare. Och då skrattar, jag såg att några skrattar åt det, men det är faktiskt jättebra för han lär oss hur vi ska vara mot Batman och han lär Batman att må bättre. Mm. Och då han tyckte absolut inte det var en bra idé att ta in en vuxen hund, en gatuhund utifrån, då det kunde ha gått åt helskotta mellan Batman och han, utan det var bättre. Och nu när Batman är nykastrerad också så kan vi inte ta in liksom någon vuxen move, för då kan Batman bli helt annorlunda. Mm. Så Batman behöver sättas på plats. Och Batman behöver sätta någon på plats. Mm. Och därför är en valp jättebra. Ja, hon sa det. Perfekta för Batman att växa som hund. Och alltså få känna lite storebrors ansvar. Mm. Och det har... gjorde ju han faktiskt från första stund. Mm. De funkar sjukt bra ihop. De busar och leker och sover ihop. Och bara myser. De är jättegoda ihop faktiskt. Och ni tror, eller många av er tror också att Batman får mindre uppmärksamhet nu när vi har skaffat en valp. Men Batman är fortfarande den som får mest uppmärksamhet. Ja, faktiskt. Han är ju vår lilla bebis liksom. Ja, det är viktigt att ge honom mycket uppmärksamhet när det kommer en ny. Så att han inte tror att det är någon som ersätter honom, utan Batman är fortfarande vår lilla Batman. Han får absolut lika mycket
uppmärksamhet som han hade tidigare när han var ensam. Mm. Och nästa fråga, den frågan som ställs hela tiden, vad kostade den? Och det kommer vi faktiskt inte svara på, utan där mellan oss och den personen vi köpte hunden utav. Kärlek kan man inte köpa för. Nej, är ni intresserade av en sån här ras så går det att googla Pomeranian pris och vet ni ungefär ifall ni vill köpa en sån här själva. Mm. Men det är ingenting vi kommer svara på vad vi har gett för den här hunden. Och det beror ju inte på, nu kanske det låter så här, ni gav ingenting för hunden, det var spons. Nej, det är inte så, utan det är att det var mellan oss och uppfödaren. Mm. Och nästa fråga är ju vad det är för ras, och det har vi svarat på innan, men vi säger det igen, och den Pomeranian uttalas så, va? Mm. Och vissa av er har frågat också om han blir större. Ja, han blir lite större. Men inte... Nej, han blir inte större än Batman. Nej. Men han kommer bli större än vad han är nu. Han kommer se kanske större ut än Batman med puffet. Ja. För ni såg ju nu när han duschade lite, när han var egentligen bakom allt det här lejonmanen. Och sen är det många som har undrat också varför vi har kläder. Och grejen är så här, alltså Batman han fryser jättemycket nu på hösten och vintern. Alltså på hösten börjar han frysa, så att han har kläder för att han fryser. Och Affe och, har faktiskt frysit. Alltså, ja, men han har vi ju mest kläder på typ för att få en bild, så att det blir gulligt. Ja, men det är inget han får gå omkring i timmar och svettas inomhus. Nej, precis, för att han har ju väldigt tjock päls. Men det lustiga, han har frysit väldigt lätt ute, men kanske att han är lite rädd också. Ja, men jag tror också att det är lite så här... Vi får se helt enkelt hur det går sen. Lite, ja precis. Men så vi sätter på honom lite kläder för att bara få det ibland. Och nästa fråga, hur gammal är Affe? Affe är 11 veckor exakt nu. Ja. Exakt 11 veckor idag faktiskt, när vi spelar in den här videon. Den här videon spelas alltså in tisdagen den 19 oktober då. 18. Våran ekonomiansvarig satt och höll upp så här fingrarna. Det är den 18 oktober, så då är det exakt en vecka sedan vi hämtade han, och då var han 10 veckor. Så då är han 11 veckor nu. Mm. 11 veckor, snart 3 månader alltså, gammal. Det här känns lite pinsamt, för jag skulle precis säga, ja men han är ju född, och sen skulle jag säga ett datum, men jag vet inte det exakta datumet, jag håller faktiskt inte riktigt koll på det. Men jag har för mig att det är den 12. Mm. Den 12 augusti. Nästa fråga, det här är nog den vanligaste frågan. Varför är inte Affe med i loggon och introt? Nu är han där, vi har ordnat det. Det var sånt jäkla tjat att jag fick ringa designen direkt bara. Han bara, nej men jag har inte egentligen tid med det här. Jag bara, Affe måste in. Det är det enda de skriver, Affe måste in. Det är, det är alltså en person som gör de här introna till oss. Och det tar ju tid, för han sitter ju och målar de där. Alltså det går liksom inte bara smacka dit en annan hund. Utan han sitter ju verkligen och målar och designar det. Och han är jätteduktig. Vill ni ha en design så finns en länk här nere. Han är inte jättedyr heller, utan han tar skäliga priser för det arbete han gör och inga överpriser. Han är jättetrevlig också. Mm. Många vet säkert vem han är. Han är ju med i Malvin Studios, den YouTube-kanalen, där Pontus där. Så en länk där nere till deras kanal och hans Instagram ifall ni vill kolla. För vi tycker vi är så nöjda med hans bilder och han jobbar alltid på så bra. Han tar sig tid. Exakt, är det någonting vi vill ändra om vi vill att Affe ska ha en liten annan färg eller lite större ögonbryn eller någonting, så sätter han sig liksom och gör det. Ja, det är ingen så här suck, utan han gör allt för att kunden ska bli nöjd och det är så jävla kul att jobba med honom. Mm. Vad har vi mer för frågor? Är Affe en tjej eller kille? Ja, det är också Malie. Mm. Ja, han heter Alf efter min morfar som var en kille, därför är Affe också en kille. Mm. Det hade varit lite konstigt att döpa han, hans riktiga namn är Alf, men vi kallar honom för Affe. Biter dem i fingret. Och jag han tuggar på precis allt. Ja, det är också en fråga. Och just det, och då har många skrivit så här, köp en tuggleksak till honom. Han har sjukt mycket ben och tuggleksaker, men det hjälper inte. Han ska tugga på strumpor och möbler och allt sånt där ändå. Nästa fråga är, hur går Affe och Batman ihop? Nästan lite för bra nu. Nu terroriserar de ihop. Ja. Batman sov alltid till typ 2. Nu är han uppe vid 9 på morgonen och kör räser där med Affe. Det är jättekul för att alltså, till och med filmteamet som är här och spelar in våran serie, våran nya serie nu som ska komma. Alltså till och med de ser skillnad på Batman sen Affe kom in i familjen. Mm. De tycker att han är alltså, mycket bättre som hunden, man måste säga. Han är mycket snällare mot dem och han är liksom, han är ju snällare mot folk. Förut funkade ju han bara ihop med mig, Jocke, min mamma, Alex, grannen och Johanna. Ja. Han hatar ju Gustav. Ja, Alex tog ett bra tag innan han gillade. Mm. Så där fick vi jobba på det. Så det är väldigt, väldigt få personer som Batman faktiskt har funkat ihop med innan. Och han, alltså han gillar verkligen inte andra människor. Men sen Affe kom in i familjen så har faktiskt Batman blivit mycket, mycket bättre, mycket snällare. Och han funkar ihop med teamet och så. Ja. Och hur är Affes personlighet? Ja, han är väldigt busig. Väldigt...
100 km i timmen i en timme, sova i en timme, 100 km i timmen, så går det så upp och ner. Men han gillar att bitas överlag, han gillar att tugga på saker. Och han rymmer, han är där han inte ska. Du, den där ska du inte svälja, hela du död. Ja, loss. Loss. Ja, han vill inte, det här är en bestämd hund alltså. Hörde, inte svälja musen helt. Ja, om vi säger hej då, ska jag försöka ta ur det där i munnen. Ja. Ja, men har ni några fler frågor om Affe så kommentera jättegärna där nere så kan vi ta upp det i en annan vlogg. Han är ju så jävla snabb också när han sticker, får jag aldrig ta i sådär. Lite men snabb. Men kommentera sagt gärna om ni har fler frågor. Och om Batman också. Ska du också säga då? Du är ju som... Nej! Nu tar du hela jävla musen igen. Men tack så mycket för att du kollade på den här videon, så ses vi nästa. Hej då! Hej då!